Värd heter Claes av Geijerstam. Var ska man börja? Man kan säga så här. Det började 1957 att han var sopran i Radiotjänsts gosskör. Och imorgon så ska han spela sin show rakt över disk här i Umeå. Vad som händer däremellan? Ja, det här bland annat. Diskotekmusiken på grammofon håller på att konkurrera ihjäl dansorkestrarna. Men nu vill Musikerförbundet rädda den levande musiken genom att kräva en särskild discoavgift. Just det, Nalen står också för den nya grymma dansmusiken. Och så här kommer det låta innehållen många gånger i framtiden när man kommer att dansa till dagens musik. We got you moving and a grooving and a hopping and a bopping and a having a good time to the Nalen beat. Det här är La Cream. You. Alla ska vara med och säga detta. Välkommen. 1, 2, 3. Välkommen! Det första man gjorde när man kom till rummet, det var ju att ta kökshandduken, klippa ner den i små remsor och sy ihop den till en lång rem. Man tar en skruv, man tar en box, man tar en låda. Man tar ett lock, man tittar sen på gamla båda. Så går det upp, så går det ner, så går det hit, så går det dit, så går det runt en liten bit i en evighetsmaskin. Let's get this show going. Svara mig 1, 2, 3. Svara mig 1, 2, 3. Svalan som symboliserar det lätta, det luftiga, det fria. You are summer, you never tell me no. Ja, det var det. Det var det. Ja. Det var det du har gjort. Ja, det. Oj. Ja. Men du har verkligen sysslat med all, på alla sidor och på alla delar av det här med musik någonstans, känns det som. Ja, Sverige är ett litet land. Alltså man får ligga i på många håll om man ska kunna leva på musik och på att uppträda. Att bara spela ett band, då ska man vara riktigt, riktigt vass på det om det ska lyckas. Få förordnat, ja. Ja. Du, vi ber oss till middagsbordet. Ja. Vi ses om en stund. Ja, ska vi ta med oss drinken? Det tycker jag vi gör, ja. Berätta, Claes, vart är vi på väg nu att sätta oss? Vi är på väg, nu får man ju välja restaurang själv, och det är jag väldigt glad för. Vi befinner oss längst ut i kanten av Vintergatan. På en påhittad restaurang som finns i en bok som heter Liftarens guide till galaxen. Och det är The Restaurant at the End of the Universe. Varför väljer du att sitta där? Därför på den här restaurangen så är det en dinner show varje kväll klockan 18, tror jag. Och då kan man se universums undergång i realtid. Och det är en show på 36 minuter ungefär. Och sitta och titta på den, det är mycket uppskattat. Hur många gånger har du läst boken? 2, 3 olika språk, engelska, svenska och Liftarens guide till galaxen, helt underbar. Ja, den är fantastisk. Ja, den är det. Du, vad äter man på den här restaurangen då? Just idag, eftersom jag är värd, så äter man svenskt. Det blir faktiskt svenska produkter till en början, löjrom, vanlig löjromstoast, en pilsner och en liten snaps, helt enkelt, som förrätt. Trevligt. Ja. Och sen eftersom gästerna kommer att prata väldigt mycket så ska de få kunna ta maten de själva vill mitt i samtalet. Så att det blir en jättestor paella mitt på bordet bara med fisk och skaldjur. Så det var inte så svenskt, men det funkar som pratmat. Och så vet jag att du är inte så förtjust i efterrätt, så vi hoppar över det. Ja, vi hoppar över det, ja. Bra. Vem är då din första gäst som ska få äta här? Min första gäst är stor idol för hela mänskligheten. Han är matematiker, han är Einsteins arvtagare. Han är... Nej, det tror jag inte. Nu är du fel på det, va? Min första gäst, min största idol, jag tänkte att han skulle vänta. Det är naturligtvis gitarrbaserat, eftersom vi har skivor här som underlägg också. Eric Clapton, gitarristen. Ja, jag gillar hans första toner i de första banden med Blues Breakers, med Cream. Och när han upptäckte hur strålar så att säga instrumentets kraft upp genom fingrarna, in i armen och till hjärnan. Och vad händer egentligen där? Alltså när jag får prata med Eric Clapton om hur man skapar en ton i ett instrument och hur instrumentet pratar tillbaka och hur han upptäckte att gå från moderna gitarrer till den då liksom avdankade gamla Gibson Les Paulen som hade blivit omodern och upptäckte den. Vad pratar vi om för tidsepok? Ja, det är ju 69-70 sådär. Någonstans där i krokarna. 68, 69, 70, 71. Hur upptäckte du Eric Clapton? Jag upptäckte att
när popbanden försvann någonstans runt 69-70, då slutade alla svenska grupper och många utländska också. Det var Kings och Beatles och många försvann. Och då bildades grupper av dem som var de duktiga, skickliga musikerna i grupperna. Det fanns kanske en och två som var riktigt bra i varje band. Och de ville spela med varann. Så Eric Clapton ville spela med Ginger Baker och det bildades så här CCS och Chicago och Blood, Sweat and Tears och mycket supergrupper. Det var så jag kom i kontakt med Clapton. Och så tonen, man hör den första gången. Det är liksom, wow, kan man göra så här? Hade vi suttit och plånkat på Shadows-låtar och popmusik och klingande så här och så gick det att dra i strängarna. Det var ju oerhört. Du är ju gitarrist. Spelar du fortfarande? Jag spelar i garaget. Lite från alla eror, ifrån Shadows till lite bluesförsök. Försökte få lite ton i Les Paulen. Och är lite av en gitarrsamlare har jag förstått också. Ja, jag gillar kontakten mellan musiken och instrumentet som ger Claptons fall. Att han har så att säga gett ett nytt liv till ett instrument som den gamla Les Paulen. Och många gitarrister har sina egna signaturmodeller, både vad det gäller Gibson och Fender och Rickenbacker och allt vad de heter. Och jag samlar lite på signaturmodeller. Det är min grej, att ha en story bakom instrumentet. Och de är lika slitna som originalen, de är liksom kopior på det originalinstrumentet. Nu måste jag bara fråga, hur många gitarrer har du? Det säger jag inte. Okej. Okay. Men det finns ett ordspråk. Hur många gitarrer kan en samlare ha? Och svaret är, en till. Där är vi alltså. Du, vill röra oss vidare på din gästlista. Vem sitter nu bredvid då, Eric Clapton? Det var det jag började. Exakt. Jag tog fel där i början. Det är matematiken, Einsteins arvtagare och teoretiska kosmologen Stephen Hawking. Vi har ett litet klipp på honom. Ja. Vi tittar på det. My advice to any heartbroken young girl is to pay close attention to the study of theoretical physics. Because one day there may well be proof of multiple universes. Varför vill du välja att bjuda Stephen Hawking till mig? Han är alla människors svar på allt. Alltså han är den som har lyckats i sina böcker nästan kunna för lekmän som jag förklara begreppen Einsteins relativitetsteori och kvantfysiken, universums födsel, kanske uppkommande död så småningom, hur det krökta rummet fungerar. Och varför vi finns och hur länge vi har funnits. Är det här frågor som du funderar mycket på? Ja, det är det ju. Alltså, jag tycker meningen med livet är att försöka få svar på de frågor som vi fortfarande inte har fått svar på. Vilka frågor är det då? Ja, du. Varför? Hur kom vi till? Alltså, hur kom planeterna till? Hur kom universum till? Det är väl frågor som räcker, tror jag. Och det har ju sysselsatt människan i många, många år. Förutom då uppehåll när det har funnits stoppbockar som vi ska komma till. Men det är otroligt fascinerande att påtala för varje på nytt född människa att det här är din historia egentligen. Det finns inte mycket annat att snacka om än att så här var det när det första gruskornet exploderade. Och att göra det med matematik, teoretiskt, alltså det är obegripligt bra gjort. Men innebär detta att du aktivt sysslar med det här på din fritid, att du läser? Nej. Eller? Nej, jag är väl stargazer som alla andra. Om man råkar ut för en stjärnklar natt och kan ligga på rygg och bara begrunda universums storhet. Men jag läser gärna populärvetenskaplig litteratur i ämnet eftersom jag inte är utbildad på något sätt. Men inte så att jag räknar ut och själv vet vad allting, hur planeterna står eller så. Och vem har du placerat mitt emot Stephen Hawking? En person som ska stå till svars för lite grann av varför Stephen Hawking ligger så efter i sin tid. Jaså? Hur tänker du då? Vem är det till börja med? Påven Franciscus. Han får stå till svars varför Hawking inte ligger i framkant. Han får
han får symbolisera en religiös ledare. Det finns många som har så att säga, aktivt motarbetat vetenskapen. Men katolicismen är ju den religion som har en riktig spjutspets. Och det finns en person som, på jorden menar du? På jorden, ja, som representerar katolicismen varje år. Och nu är det då Franciscus. Han ska få tala om för Stephen Hawking hur den här basläran fungerade förr i tiden. Därför att det var ju faktiskt, det var till och med Franciscus jesuitorden som hindrade Galileo Galilei att ta upp idéerna om Copernicus idéer om att det är faktiskt jorden som rör sig runt solen. Och det har ju liksom stoppat upp, det är världens största stoppbock, de här historierna som olika religioner tutar i sina befolkningar i läromedel årligen och varje generation när vetenskapen borde så att säga hamna först på bordet, tycker jag. Men kan man inte säga att man ändå, vetenskap har alltid funnits där och när den är under attack så har väl den utvecklats också? Ja, men inte när man sätter människor i fängelse som de gjorde med Galileo och brände hans böcker och han fick knäböja och ta tillbaka allt han hade sagt. Han var ett offer för inkvisitionen. Och nu får faktiskt påven förklara för Stephen Hawking hur man tänker bakåt i tiden. För det måste finnas ett grundtänk som Franciscus är väl medveten om, att så här kommer vi att göra. För så har vi alltid gjort bakåt i generationerna. Vi ger med oss lite grann i taget, men vi försöker behålla greppet. Och här kommer jag att lyssna på när de pratar. Hur ser din tro ut? Finns det någon tro där? Nej, det gör det inte. Inte på någon religiöst påhittad boks historia. Utan på vad då? Varje dag upptäcks någonting nytt om hur saker och ting fungerar. Ta reda på något nytt varje dag. Gör du det? Av tillfälligheter gör jag det. Jag har inte tid att söka upp en ny kunskap varje dag. Det har jag inte. Det har jag inte. Men absolut. Nej, det tror jag är livets mening. Ta reda på. Ja. Bra, ja. Bra devis där, Claes. Bredvid Franciscus, vem har du placerat det? Eftersom det är ikoner runt bordet. Så varför inte spä på med en ikon till? Och tillhör jag en liten, som vi såg alldeles nyss här i klippen, en del av Sverige som är igenkänd. En kändis. Du vill inte säga ordet. Och på engelska heter det celebrity, vilket det låter lite ballare. Vi har en celebriteternas celebritet. En kvinna som föddes med ett litet norskt efternamn först, men sen fick namnet Norma Jean Baker. Känd som Marilyn Monroe. Vad vill du prata med henne om? Hon kommer att finnas som ikon när universum närmar sig sitt slut. Det är liksom grunden till kändisskap och ikonskapande. Marilyn Monroe, James Dean, Marlon Brando, Elvis Presley. Alla finns på små väskor, kaffemuggar och kommer alltid att göra det. Påvar kommer och går, musiker kommer och går, vetenskapsmän kanske glöms bort så småningom. Men på något sätt så känns det som att de här första 50-talsikonerna alltid kommer att finnas kvar. Och jag vill veta då på tiden långt, långt före internet och kameror och hur tänkte hon när hon skapade sin fantastiska livshistoria av sin karriär. Vilka vägar valde hon? Hur såg umgänget ut? Vilka val gjorde hon i sin karriär för att komma fram? Alla de här som räknar upp, de har stått som någon sorts galjonsfigur för någon sorts ungdomskultur. Och du fyller 70 nu snart och har också någonstans rört dig alltid någonting, någon sorts ungdomskultursfär. Hur är det att åldras i den miljön? Det vet jag inte. Alltså, man får göra det med tillförsikt. Man får inte hålla på och försöka hänga sig i knävecken kvar i den där lekstången och laja ungdom. Det går inte. Utan man får möta alla människor
på sitt sätt. En ung människa pratar man med som sig själv, inte som att om jag vore ung. Då funkar med allting. Gamla, unga, medelålders, tonåringar. Ja. Vad ska du göra när du fyller 70 då? Har du några planer? Jag tror att det blir en syskonmiddag faktiskt. Avslöjar jag här nu. Åh, vad trevligt! Enbart det, ja. Och de här du har tänkt att det skulle vara en överraskning för syskonen, eller vadå? De vet om att det händer någonting, men de kanske tror att det blir en jättefest med Marilyn Monroe, Stephen Hawking, Eric Clapton. Kanske blir det nu. Det blir en liten syskonmiddag, ja. Trevligt. Men det vore fint om Clapton kom och körde lite underhållning och så här. Ja. Ska se vad jag kan göra. Jag ska stringa och prata. Det där fixar ju du. Ja, Clapton kan komma.